En rinker tappare är en vinnare. Ja. En rinker tappare är en vinnare. Ja, hvis man är ordentligt cheap så är som du är värre nu. Ja, jag tror att de inte också har inte tålt att Ja, tappa. hvis nicht tåler att tappa så gör man nämligen så att jag ska vinna. Ja, nämligen det. Ja, så ser man. No, så var... Jag lite ska för Esbern. Jag lite ska för att du inte gör stället sweets efter. För vi ordentligt gå på en panna. Ja. Jag vet Jag vet bara inte vad det skulle. Ja, jag vet inte hur kan det hugga. Jag vet inte vad det också är för mig. Ja. Wow. Ja, det har haft akkurat. Gå så akkurat. Men jag ska mega det. Funny cooler. Last night. Hej, alla Jasper där. Esbern. Ja, det är så galet. Buggy B. Vår första target. Buggy B. Nice. We can't do it här. I fucked up, man. Buggy B. Och han är liksom hur en tonne sin där. Så här ska jag få mina honkarna. Gotta spy in our midst, boys. Gotta spy in our midst. Boys. Ja, där låter ni åt det. Okej. We stab over us there. Didn't expect. That was easier. Kan gör det igen? Okej, eller för kanske gäng. Ja, det är Let's spekulera, motherfucker, eh? Han tiny flaw min arm. What tiny flaw? I predicted everything, you know. Everything. Okay, all of it. Hey guy. Yeah, I predicted all of it, you know. All of it. Wolverine! Indestructible. akkurat. Da. No, come on! Without. What? But Agumon, you are dead to me. this is war, Agumon. This is Agumon. Lucky. Ah, yeah. Yeah, another shot. Ja, men i det minsta så kan det kanske bruka. Kan vi inte få bruka det spel? Nej, jag bungee jump. Mario here. Mario today. Yeah, man. Oh shit, Saxton. Jag hade 16. Esbern hänkar bara ut här med något det bröstar luften. Att det var rättliga Saxton. Det finns inte bara bad guys. Nej, ut och så bad guys. Tar du hongrarna med en honker? Eller? Ja. Det enaste som är med Mario 16 är att det var så bungee jump. Det var en örnstenfylla. Och handgranaten var nävan jump. Han man. Han dör. Jag ska ta med att jag ska ta det. Här får Lars det. Nej då. Flushed. Flushed. Just got flashed. Wolverine ligger allt för välfyra. Devil Snatcher. För djur lagt halleluja. Bruk switchworm. Vill lugga Wow. Reinforcements are. Switch where may just eller nej. Akam nu. Nej, han kan köra kamikaze mot deras barn. Ja, för det så är det men också om det. Nej. Inte så skiten. You're going down, Agumon! Soldier. Me. Att det sa... Wow. Oh, that was cool. That was cool. What, you nuts? You was a Digimon, man, though. Yeah, very nice. Ja, men let's start, ja. Lucky.
Ikke gjør meg selv når jeg klapp for at det. Klappa. Klippet till klapp. Klapp så. Klapp, det gjør jeg. Ja. Jag tror du klappar. Guess who just left their cave? I'm Okay, I man. guess you are man. Hey, show dig då. Who just left you a present? Esbern, du gav a wall. Back a fair news in the wall though. Would you even say that you are a free man? Símun. Stop it. Stop. Ah. Hey man! How you doing? Shut up, cuz. Kör Rufus 9. Ja. You don't goof. You will regret this. Sir, yes, sir. Simon, the Pekko. That's the holy hand grenade for Nostrum though. Uh-oh, ja, där det rakt ner. Ah, fuck. Whoa! Tenteman! Ja, där slapp jag efter. Mission successful, sir. Fuck. You heard the man. Mission successful. Let's go. Now I'm just shit. Ah! Kan du snart chatta? Nej, ja, det kan inte vara det värst. Lägg av itch. Jag visst. Try hard! Yeah! I did it! Retaliatory action. Damn. Get down. Man! Yes, sir. Mission successful, sir. Successful! Yeah. Jump. Jump. Ja, där bäcker det ju. Nej, ich känner lite på en. Jag har time fix. Okej, jag prövar det bara. So... BAM! Upp. Oh shit, nigga! Whoa! Reinforcements incoming. Okay. Jag har 5 år. Jag har 5 år till. Kan du ta 5 magic år? Go big and go home. Sir. Bite upp det. Oh, Ah, fuck someone! thanks man. Vad i helvete? That was no big. The And fuck? you didn't go home. So big. Jo, jag får ut spel så att hela som go home. No. Det tar inte hoppa så. Får jag Esbern den bästa platsen här då? Så Esbern, Han var destined att vinna. jag är släpad jag hit uppe igår. 6,5 lackar. Jag går inte hoppa. Ja, så är det det. Vad ska jag göra? Jag börjar köta inte. Jag kör det. Jag börjar köta. Showtime. Come on, Manny.
Omrekar Levi. Ja! We got you surrounded. Alltså någon som säger go big, Tack Saxon Hell. sex and hell. There's a person at Roma, det är awesome. Saxon Hell är motherfucker. Hvis du klarar att drepa han så kan du få att så är det den ordentlig vinner. Åh, Levi. Just end me sex and hell. Just end me. I shall kill you with my bare hands. Boom! Wow. Jag tror du säger det should bounce Esbern. Wonderful! Oh. Well, you Wow. fucked up. Det går igen inte. Just det unga. Freaking halleluja, vad fan. Blue water. Wow. Får jag säga som att se som gammalt årattack från 2012. Epic fail. 2012? More like that internet blev till. Jag har alltid nägar säga epic fail det du var till. Nej, internetet. Jag har alltid internet säga epic fail det du var till. Vi säger att jag blev till. Twitter jag Tack är för det, by the way. Se att det är lika väl. jag blev För till. jag var en epic fail. Det är väl till. Vad ska jag säga? Nej, det är internetet blev till. Inte jag. Det är internet.